Den här mjölksnokens skinn består av hundratals små överlappande fjäll. Dessa skyddar ormen från den hårda marken när den glider omkring och fungerar också som ett skydd mot fiender. Flera gånger om året ömsar ormen skinn. Den glider ur det gamla skinnet och då har ett nytt skinn bildats under det gamla. Ormen avger en mjölkliknande vätska som hjälper att glida ur det gamla skinnet som lämnas kvar som en grå spökorm.